Thomas Ledin i bottenlös sorg efter vännens bortgång. Thomas Ledins nära vän och kollega gick tragiskt bort i början av året. Den 2 januari var en sorgens dag i den svenska musikvärlden. Trummisen Ingemar Dunke somnade nämligen in efter en tids sjukdom, endast 66 år gammal. Det rapporterar Gefle Dagblad. Ingemar Dunkers karriär. Ingemar hade sin bas, och var ett stort namn, i Sandviken där han härstammade ifrån. Under sin karriär som tog fart på 1970-talet spelade han trummor med bland andra Ulf Lundell, Roffe Wikström, Louise Hofsten och Lasse Lindbom. Han blir ju saknad förstås. Vi har hållit kontakten genom åren och han brukade fråga om jag hade något nytt på gång som jag kunde komma till Sandviken med. Jag visste att han var dålig men mellan varven var han ju fruktansvärt aktiv ändå, säger Lasse Lindbom till Gefle Dagblad. Thomas Ledins besked i direktsändning sätter stopp efter 50 år som artist. Thomas Ledin om sorgen efter kollegan, en svart dag. Ytterligare ett namn som Ingemar samarbetade med under sin karriär var ingen mindre än Thomas Ledin, som uttrycker sin sorg på Instagram. Din kropp orkade inte längre. Tack Ingemar för alla ljuvliga konserter vi fick uppleva tillsammans med Rolf Eriksson och Lars Håflund på 70-talet, skriver han under tre bilder som föreställer Ingemar bakom trumsetet på scen. Vi är många som kommer sakna din uppenbara värme och din sköna humor, för att inte tala om ditt makalösa sväng som musiker. Det är en svart dag idag, avslutar Thomas Ledin.